vintern är vår. Om du så sitter, springer, står. Vi tillhör allihopa samma färger. Inget frikast där för Salon. De hade ju förstås förhoppningar om det. Här brukar det gå undan när Kristianstad vänder. Nilsson, Gudmundsson, Hallén och Möller. Ja, det är förstås Kristianstad. Ja, Hallén behöver ju sätta den här till att börja med. Men det gör han inte. Men där kommer Friberg. Det kanske är melodin, det är Friberg med. Här kommer Möller igenom. 10 minuter kvar för Guif för att hämta in 8 bollar när man bara gjort 13 de första 50 minuterna. Edvardsson, Brolin, Berlin, Möller.